Om jag inte hade fått Anders njure så hade jag fortsatt vara i kön för en nekronjure. Och det vet man aldrig när det kan inträffa. Och jag hade fortsatt gå i dialys. Så det fortsatt sätta mina nålar i min arm för att köra HD. Och fortsatt då levt ett liv på halvfart kan man säga. Man kör dialys varannan dag eller varannan natt kör jag också emellanåt. Och det tar en hel del på krafterna och liksom svårt att... Vi har småbarn och det är jobbigt att gå ner och plocka upp sitt barn. En sån här enkel grej som man bara... Självklart. Men de enkla vardagsgrejerna kan bli väldigt tunga. Jag fick frågan om donation så var jag och min sambo och åt på restaurang. Och samtidigt så var jag och Mille och vi mässade lite om planera nyårsfest. Vad vi ska göra med barnen och så vidare. Och så bara mitt i det hela plötsligt så kom frågan. Svår fråga att ställa men kan du tänka dig att donera ett organ? Eller din njure. Ja, jo, den här frågan kom via mail då alltså. Jag visste inte att Anders satt och käkade middag. Jag har liksom funderat över om jag skulle vara den som skulle ge ett organ till någon i den här situationen. Hur skulle jag själv velat fått frågan då? Och egentligen skulle jag naturligtvis vilja göra det face to face. Och det är ju liksom, det är en gigantisk grej. Det är ju inte som att be någon hjälpa till att flytta liksom det. Men just att man face to face, då blir det lätt lite pushigt samtidigt. Så till sist bestämde jag mig för att faktiskt skicka ett mail som inleddes med det är helt okej att säga nej. Och sen skulle du kunna tänka dig. Framförallt fundera på det. Ja. När jag fick frågan så blev man lite ställd först. I och med att man visste inte riktigt vad det innebar. Men sen har jag väl tagit reda på allting så var det bara självklart. Du fick kontakta min läkare till att börja med, men sen fick du ju en helt egen läkare. Så att det liksom hölls helt separat. Ja, det är ju vattentäta skott Ja, däremellan ju. precis. Så att om jag skulle vilja avbryta mitt i den här donationsutredningen så kan jag göra det utan problem, helt utan press. Enda Mille får veta då är att jag var inte lämplig som donator. Det är inte så, nej han ville inte, när han drog sig ur och någonting sånt, utan bara, han var inte lämplig. Det kan vara medicinskt och så vidare. Fast mitt är ju... Jag ser bara ännu tjockare ut. Det är ju det ju. Fast det ser dumt ut om man står så. Alltså vår vänskap går ju långt tillbaka. Det var 88-89 som vi gjorde lumpen ihop. Efter det så har vi ju hängt ihop hur mycket som helst. I vått och torrt. Och det våta var väldigt mycket öl i Lund till exempel. Och segling de flesta somrarna. Nej, sen är det svårt att... Jag vet inte om det är mer eller mindre nu än det var... Ja, nu umgås jag mer för jag kräver min umgängesrätt. Ja, precis. Anders vill träffa njuren emellanåt. Kolla att de mår bra. Ja, du får hänga med också. Ja, precis. Det är snällt att jag får följa med. Vad ska jag säga till de som har en bra njure och eventuellt vill donera? Jag skulle nästan bara säga att fundera på det. Börja ta reda på saker och information och sätt in dig i det helt enkelt. För jag tycker det är en fantastisk sak. Jag skulle nästan vilja göra om det igen. Och sen framförallt skulle jag säga att det är de som behöver en njure. Våga ställa frågan. Jag blev jätteglad när jag fick frågan. Jag förstår jobbet det var att få fram det där. Så ställ frågan. I värsta fall kan man bara få ett nej.